Jag heter Yasmin Abderrauf, jag är 28 år gammal och jag är en högskoleingenjör. Jag läste elektronik och datateknik på KTH, det var en 3-årig utbildning. Jag arbetar som en IT-konsult på IBM. Kunden jag jobbar för nu, där bygger vi om deras nya hemsida med e-handel och den kommer finnas globalt. Utbildningen har inneburit att jag har lärt mig en hel del om grunderna inom IT och teknik. En vanlig dag på jobbet handlar om att jag utvecklar hemsidan som vi jobbar på, men även statusmöten där folk i mitt team rapporterar status om hur arbetet går. En av de absolut roligaste grejerna på jobbet är den internationella miljön och att jag har kollegor från olika länder över hela världen. Jag tycker det bästa med att vara ingenjör är att man får vara med och skapa eller förbättra väldigt häftiga saker. Som det jag gör nu, att jag jobbar på en hemsida som kommer användas av folk i hela världen.